kamera, det måste vi ha med. För om man ser någonting vackert, ja, då kan man ta bilder på det. Där då. Sissa där. Så. Ja. Kommer inte Mona snart? Nej. När man väntar på något roligt, snigel, då går tiden väldigt långsamt. Den går väldigt långsamt. Jag vet. Vi kan spela kort medan vi väntar. Det är roligt. Vi kan spela... kan spela hej knäckt. Då gör man så här att man tar en kortlek och så delar man kortleken i två delar så här, och sen så blandar man korten. Så blandar man korten. Ja, ja, man kan blanda så här också, det går lika bra. Så. Och så ska du ha lite kort. Så där. Och så ska jag ha lite kort. Så där. Ser du vad du har där nu, snigel? Ja, det är bra. Då börjar jag. Nej, det var... Nej, men... Hej Mona, där är du ju. Vi undrar var du var någonstans. Släck lampan. Vad sa du? Shh. Varför ska jag vara tyst? Du, kom här. Ner på golvet. Nej. Rör dig inte. Vi är inte här. Är vi inte? Shh. Hon får inte veta att vi är här. Vem då? Ner. Jag tror att jag har skakat henne av mig. Hur länge ska vi sitta här då, Mona? Ja. Jag är förföljd. Är du? Oj. Nej. Nej, nu är hon borta. Ja. Jag tror att vi vågar resa på oss. Ja, bra. Fy. Det var riktigt, riktigt otäckt. Precis som i en sån där läskig film. När någon blir jagad av en galning. Precis så var det. Jag har blivit jagad av en galning. Nej, vad säger du? Vad var det för en galning? Det är ju det jag inte vet. Det är det som är det otäcka. Det var på vägen hit jag råkade på henne. Eftersom jag var ute i så god tid så stannade jag och tog en kopp kaffe på fiket. Men jag visste ju inte då att hon, den där galna kvinnan, satt på samma fik som jag. Jag kan absolut inte förstå varför hon bestämde sig för att börja följa efter just mig av alla människor. Hallå? Men det gjorde hon. Hallå? Hallå? Jag blev skräckslagen och bara sprang. Stanna! Och det var länge sedan jag var så rädd. Och jag visste inte alls vart jag skulle ta vägen. Men just då kom räddningen. Hallå? Och jag kunde smita undan. Jag började inte gå lite. Jag trodde verkligen att jag hade klarat mig. Men precis när jag hade hunnit pusta ut, ja, då fick den där envisa galningen Hallå? Syn på mig igen. Och sen så smet jag in här. Och då måste hon ha tappat bort mig. Tack och lov. Men vet du, Mona, hon kanske bara ville prata lite.
En sån där galning vill väl ingenting. De vill ju bara skrämmas. Ja, varför då? Ja, men inte vet jag. Jag har aldrig sett henne förr. Mm. Ju förr vi kan komma iväg på promenad, desto bättre. Mm. Ja, nu ja. Går vi. Hon kan ju komma tillbaka när som helst. Jag har packat min ryggsäck här med en massa bra grejer. Här, jag har ingen varm choklad och det är synd för det hade varit så gott med lite varm choklad. Du, det har väl jag tänkt på. Jag har packat ner här en termos med varm choklad och lite bullar. Nej, vilken tur, Mona. Det, men det är något konstigt här. Är det? Jag måste titta innan vi går. Alltså. Nej, vad är det för en... Något som är konstigt. Jag vet inte. Ja. Men, har du en väska där? Du, en dator. Mm. Ja, den här har inte jag packat ner. Nej, vem har gjort det då? Och var är choklad och bullarna då? Inga bullar. Och titta här, en tröja, en sån här tröja. Mm. Sån har inte jag. Nej, men, ingen choklad. Björne? Ja. Detta är inte min ryggsäck. Är det inte? Jag har tagit någon annans ryggsäck. Precis så är det. Och jag tror att jag vet vem det är. Det var den där galna kvinnans ryggsäck jag tog. Oj, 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 oj. Men då var hon ju ingen galning. Nej, vad tokigt. Jag måste hitta henne och byta tillbaka ryggsäcken. Hon kan ju tro att jag är en tjuv. Ja, just det. Nej, då får du skynda dig, Mona. Och ta stavarna också. Tack, jag kommer snart. Ja, gör det. Gör det. Skynda dig, skynda dig. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Sniger, vi får hoppas att hon hinner i kapp henne. Ja, vi får hålla tummarna. Ja. Jaha, vi håller tummarna, Mona. Oj, vad hon ilar. Heja, Mona! Jag håller på dig! Jag med! Heja, heja, heja! Ja, undrar vad som händer när hon träffar den där ryggsäcksdamen. Tänk om hon får skäll, Mago. Jo, det kan hon få. Damen är säkert nära på att oroa ihjäl sig för sin ryggsäck. Så när Mona kommer blir hon kanske riktigt arg. Och så får Mona skäll. Så här. Wow, wow, wow! Va? Vadå? Wow, wow, wow. Alltså, skäll låter så där. Wow, wow, wow. Som en hund. Nej. Jo. Det är bara som man säger. Skäll, det låter mer så här. Vad har du varit med min ryggsäck? Hörru du. Kan du svara på det, va? Jag har... Jaså, du är uppstudsig också. Det är skäll. Usch, det låter ju ännu värre. Ja. Ni ska i alla fall aldrig få skäll, mina kära små kaktusar. Det lovar jag. Men om någon av kaktusarna stack dig då, Lillbobs, skulle du inte bli arg då? Ja, men Mag och mina kaktusar sticks inte. Och om de skulle göra det så var det säkert inte med flit, utan mest för att man råkar gå för nära och snuddade dem. Ja, men i så fall kommer du inte Mona få skäll heller. För hon tog ju inte ryggsäcken med flit. Klokt sagt, Mago. Jag vet. Åh, nej, nu sticker jag ut en stund. Hänger du med? Nej, jag tror att jag stannar här och pysslar om mina små taggiga vänner. Okej. Okay. Men tack för att du frågade. Ingen orsak. Hej. Hej. Hej, hej. Ja, åh. Skulle jag skälla på er? Aldrig. Nej, inte på dig, lilla bollkaktusen, eller gubbhuvudkaktusen, eller svärmorskudden. Det var en kort stund. Men jag har varit med om en hel del. Ska jag berätta? Varsågod. Jo, först kom jag till en balkong. Där inne såg jag två barn med en liten hund. De var på väg ut. Så jag gjorde mig osynlig och följde efter. Kom då. Har du varit duktig? Tati, nu ska vi gå och kika. Vi kommer färdigt.
Jag ska ju mamma. Jag undrade vad de skulle ha bajset till. Men det var säkert till någonting viktigt. Hej! Den hunden kunde skälla, minsan. Ja, men det var ett glatt skäll. Den sa bara, hörru, hörru, kasta bollen, vad kul! Sa den? Ja, fast på hundspråk. Jaha, jag tror att den sa, Mago, Mago, kom och lek. Men jag var ju osynlig. Ja, lukten, Mago. Ja, den kände att det luktade Mago, vet du. Undrar hur Mago luktar? Ja, gott, tror jag. Ja, mm. Lillbom. Ja, det luktar gott. God dag, Dan. Den vann jag. Ja. Är du med då, Snigel? Ja. Nu vann jag igen. När det kommer en kung, ja, då ska man resa sig upp, förstår du, och göra så här. Ja, det är ju inte så lätt att veta. Nej, är du säker på att du kan reglerna, Snigel? Ja, vi tar dem igen. Jo, när det kommer en knäckt, då ska man säga, hej knäckt. Mm. Och när det kommer en dam, då ska man säga, god dag dam. God dag på dig själv, du. Mona, hur gick det? Bra, vi bytte tillbaka våra ryggsäckar. Trodde hon att du var en tjuv? Nej, men hon var väldigt glad att få tillbaka sin dator. Ja, men vad bra. Hur gick det med chokladen och bullarna då? Är de kvar? De är kvar, jajamensan. Och nu känner jag mig redo för en lång promenad. Ja, jag och Snigel ska bara ta på oss halsdukarna först. Och nu har jag fått upp värmen så bra, så nu gäller det att hålla igång. Ja, ja, det är bra. Det ser nästan ut som om du utåker skidor när du har de där stavarna. De här, de är bra, må du tro. Alltså, dels så ger de ett extra stöd. Och så får man lite motion också. För det är inte bara benen man rör på. Nej. När man är ute och går, man rör på armarna också. Ja, just det. Och så får man ju känna sig lite sportig. Ja. Ser jag lite sportig ut? Ja, väldigt sportig ser du ut. Ja, då var jag och Snigel klara nu då. Ja, bra. Ja. Då går vi. Nej, men vad nu då? Va? Aj, vänta. Vad är det? Nej, men... Nej, Björn, jag tror jag har fått skavsår. Nähå! Nej, jag måste sätta mig ett tag. Ja. Jag hämtar plåster här. Nej, men det har jag här. Va? I ryggsäcken. Jaha, jag hjälper dig med det. Ja, det är klart att man har plåster med sig. Mm. Man har väl varit med förr, haft skavsår förr. Jaha. Ja, då, flera gånger. Två gånger på samma fot till och med. Nämen. Ja, visst, förstår. Oj. Nu ska vi se. Så där. Oj, är det där? Ja, det där ser det där ser allt rött ut. Ja, där tar vi det. Ja, så det är väldigt viktigt att man har rätt saker med sig. Ja. När man går på promenad. Ja. Kompass. Om vi går vilse. Så. Och kikare. Om vi hittar några fina fåglar som vi vill titta på. Ja, jag har kamera med. Så att vi kan ta bilder på fåglarna. Ja, men det är utmärkt. Mm.
Får du på plåstret nu? Går ja, det? Ja, det var bara att det var inte en riktigt bra plåster. Men, ja, men det ska gå. Jag är bra på för är det ju lite här nu när vi var på väg och allting. Ja. Sådär. Ja. Du, vi kunde ha tagit rast nu. Det är inte utan att det kurrar i magen. Ja, men då vet jag. Då tar vi en choklad- och bullrast innan vi går ut. Så har jag lite frukt som vi kan ta och äta senare. Ja. Ja. Ja, men det är en utmärkt idé. Det är bra. Ja, men det är bra. Tar vi fram det. För man ska inte gå på promenad på fastande mage. Ja, nej. Nej, för gör man det, ja då kommer man ju inte långt för man måste gå hem igen. För att man är hungrig. Ja, visst. Ja. Och vet du vad det blir då? Nej. En kort promenad. Ja. Det blir det. Ja, visst. Ja. Mm. Jaha, ja, vad är snigelsmugg? Oj. Nej, men den har jag glömt. Snigel vill ju väldigt gärna ha lite choklad. Ja, men förlåt, ursäkta. Jag trodde faktiskt jag hade kommit ihåg allting. Men det är ingen fara för att jag har hans favoritkopp i min ryggsäck. Vad bra. Nu. Men nu förstår jag inte. Vad gjorde jag av ryggsäcken nu då? Där. Ha? Där. Är den här? Ja, på ryggen. Ha? Jag sa på ryggen. Ja, det är ju där den ska vara. Ja. Ja, det är. Ja, nu ska det väl smaka. Ja, det ska smaka smaskens. Ja. Bulle? Vill du titta på Mira och Maria? Ja, gärna. Jag med. Det börjar nu. Ja. Det var igång. En elefant och en häst. Det var en gång. Fel problem. Mira, har du tagit min gula kanin? Nej. Den låg här alldeles nyss. Den gula kaninen är borta. Om du säger det en gång till så... Maria, den gula kaninen är borta. Jag har tittat överallt. Och letat vid alla nallarna. Och den gula kaninen är inte där. Men vi är kompisar för det. Eller hur? Maria, har du tagit min ring? Jag är ju fel och jag kan inte vara fel. Utan min ring. Varför har ni inte ditt? Varför har ni inte datt? Det frågar hon jämt. Säg det nu. Mira, jag är inte med längre. Mira, jag är inte med längre. Mira! Mira! Sluta nu, Mira. Sluta nu, Mira. Mira! Mira! Sluta nu, Mira. Sluta nu, Mira. Titta, Maria. Det snöar. Min gula kanin. Maria,
Den gula kaninen är borta. Snöflingor, snöflingor, mönster jag. Snör och snör och snör och snör. Snör och snörar. Snöflingor, jag gillar inte när det snöar. Maria, mitt armband är borta. Alldeles, alldeles borta. Och ringen med. Först var det ringen som försvann. Sen var det mitt i ben. Ugglan, släpp mullvaden och gör det nu, Bums. Maria, det var mullvaden. Det var han som tog alla våra saker. Min gula kanin. Nu är vi sams igen. Det är bäst att lägga på ett kol, annars hinner det bli mörkt innan vi kommer ut. Då får vi sova under bar himmel, ja. Som Mira och Maria. Så det har jag gjort många gånger och det är någonting alldeles extra det. Men en lång promenad, det är inte så dumt det heller. Nej. Ja, tack ska du ha. Nu väntas frisk luft i lungorna och vinden sus i öronen. Kan du hjälpa mig här bara? Ja, men visst. Med den. Så. Oj, Björn. Ja. Den var lite knepig där. Ja. Så. Ja. Mona. Mm. Jag har inga stavar. Vill du ha det då? Vill du ha stavar? Ja, det är klart jag vill ha stavar. Ja, men då är det bäst du letar reda på ett par stavar då. Ja. Vad ska jag ta för något, tycker du? Ja, jag vet inte. Du kan väl ta två långa pinnar att hålla i. Två långa pinnar. Jaha, titta här har jag en. Den här blir bra. Den, fast jag kanske inte kan ha kvar själva borsten. Den tar jag bort. Ja. Se så där, då ska jag bara hitta en till, Mona, så kan vi gå sen. Mm. Jag vet, en pinne finns det nog där ute. Där. Nu så tar vi det lugnt och försiktigt. Ett snigel. Här ser du en. Jag har ju tävlat i korthusbyggen när jag var liten. Sådär. Oj, oj, oj. Nu gäller det inte att andas. Jajamensan. Nu har jag hittat en bra pinne som kommer. Titta. Titta, vad tycker du om den här, Mona? Bra. Jättebra. Visst är den bra? Mm. Ja, den här kan man gömma sig bakom också. Om man leker kurra och gömma till exempel. Ja, vad fiffigt. Fiffigt. Ja, och så får jag också extra motion. Det är bra. Ska vi gå nu då? Vi ska gå nu. Jag ska bara... Nej, men... Bygger du korthus? Vad roligt. Ja. Mago, kom. Mona försöker bygga ett hus av kort. Ja. Ja, ett korthus. Vad är det för konstigt med det? Ja, men det är ju befängt. För det första så verkar det onödigt svårt. Och för det andra så kommer det gå sönder så där bara på en gång. Ja, men Lillbobs, det är ju... Ja, men det skulle vara mycket bättre om hon byggde av trä eller av stenar.
Om man bygger av sten, då går det nästan aldrig sönder. Men det är det som är meningen. Att det ska vara lite svårt. Det är det som är det roliga. Nej, jag vet inte. Bygga hus av kort. Ja, men Lill-Bobs. Mm. Tänk dig att jag är en lindansös och går på lina. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, och så la jag bara ut linan på marken. Det skulle säkert gå jättebra att gå. Men blir det roligt? Nej. Exakt. Men om linan hängde 1000 meter upp i luften, då skulle det vara jättesvårt. Det är samma sak med korthus. Det ska vara svårt. Jag förstår, men jag tror inte att jag vill att du vinglar omkring 1000 meter upp i luften. Det gör du väl inte, va? Det får jag se om jag gör. Jag tänker i alla fall stanna här på marken. Titta! Ha? Vad långt de har kommit! Ta det för lite. Nej, men oj. Oj, då blev du ledsen nu då. Ledsen? Ja. Nej, jag blir inte ledsen. Det ligger inte för mig. Aha. Nu kommer vi egentligen ut på vår lång promenad. Ja. Ja, då ska vi se. Har vi allt? Jajamensan. Ryggsäckar? Ja, och stavar. Ja, titta jag. Halsdukar. Ha. Och alla skavsår omplåstrade. Ja, jag har inga skavsår. Fast ditt är omplåstrat. Ja, det är bra. Då går vi. Ja, nu bär jag på lång promenad, snigel. Ut i skogen ska vi gå. Ut i skogen ska vi gå. Vänta, Mona. Kunde han inte ha sagt att han ville ha stavar från början? Han visste inte det då. Nej. Nej, då får vi leta reda på ett par stavar till snigel. Då får vi leta. Ja, så se vad vi ska ta. Kan leta där så letar jag här. Jaha. Ja. Då ska vi se. Nu. Du, blompinnar, har du det?